liksom. Jag tänkte skriva, okej, vart är du? Men ja, så skriva. Du. Men tjena, välkommen till en ny video. Det är inte mitt fel att Vincent beter sig som de här hororna där. Och snackar när jag ska börja spela in. Men du sa aldrig. Nej, jag vet. Okej, men... jag kan berätta lite vad som hände i förra videon. Jag råkade välja fel save, så jag satt i en halvtimme, 20 minuter kanske. Och satt och bara håller på och spela på en gammal save. Du satt inte en halvtimme, Oskar. Typ, jo, 20 minuter, halvtimme. Flytt! Flytt på det jävla idiot! Min pistol. Ja, han dog av en tagg. Ja, en kille hade byggt läger. Och så var det helt mörkt. Och så skulle jag gå in där, men så bara... rak in i hans jävla taggsaker. Så dog jag. Och så, men nu skrev jag, om du tar mina saker så bannar jag dig. Åh, jävlar! Vad heter det? Jag sitter och spelar Rust. Mm. Men cheese. That was cheese, jävla. Fitt var ju. Nu dör jag. Jag skiter i om jag inte överlever. Okay, ja. Snackar du helt. Är inte mig i spelningen nu. Jo, men det känns konstigt. Nej, okej. Men jävla vad långt det här till varje liksom. Ah, ja, men Vincent, alltså, det var inte så, jag tänkte bara så att du snackar exakt hela tiden. Han går upp för en stege. Jag kommer snart, jag ska bara hämta en sak. Jävlar. Kom snart. Okej, snart är det där då, alltså. What? Varför är det så jävla många? Såklart, och lämpligt om. Hur kan det vara så stort? Oskar, jag kommer ännu mer snart. Jag
jag fick inte se hur fan kommer man upp till jävlar du ska väcka. Ja, jag vet inte fan. Det är skitkonstigt liksom. Nej! Åh, oh, fuck dig jävla enciopanan! Han hoppade ner! Vad? Alltså, du kommer få se på videon sen. Danato! He's getting away! Yes, I'm getting away, of course. I'm Enzio. What did you think about it? Ah! Oh. Jävla fitta! Jag kommer inte få tag i dig. Seger som fan. Okej, okay, nu har jag typ sprungit över halva mapen. Vart fan är det här stället? Jag tror jag har sprungit 5 mil. Hens ju labels på. Vänta, måste bara få ner den där jäveln. Ett skott i pistolen. Kommer han, då får jag döda honom. Skott. Så vet så stort så mycket jag vet ska man alltid döda dem där. Inte en till sån där jävla pissoman grej. Hur mycket kostar den här att renovera? Alltså. Ja, då får jag tända eld på Borgia-tornet. It is a shame, but I can do nothing. Perhaps later then. Adieu. Oh. Första gången jag rider frivilligt i det här spelet. Uppdraget nu. Ja ja. It fucking happens. Hey, hey. Hey, du. Vi ska ner där. Hoppa jag ner själv. Då vi så schaffen. Vad fan så? Jag vet inte hur jag lyckades, jag var på väg mot ett uppdrag. Och sen snurrade jag omkring så jag kom mot det andra uppdraget. Ja. Nice! Världens jävla omväg. Hur många minuter har det varit av att jag bara snurrar runt och försöker hitta? Mufasa! Mufasa! Hörru, Mufasa! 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 Jävla bitch. Fan, vad jag kommer göra.
I'm surprised to see you. Lugnt, jag kommer dö nu. Why have you appeared at my door? Oj, kolla, det är en, bara en radioaktiv varg. Det är ju inget så här speciellt. Nej. You always do. Och jag har ju bara en sten och så med to work. Jävla bög varg. In aiding Machiavelli. Vänta mig, kom då. Kom no, thank kom you. Jag kan se. Kan se lilla. Oj. Jag dog igen. A serious allegation coming from a thief. What is your proof? He was an ambassador to the papal court and traveled as a personal guest of Cesare himself. I also know he abandoned you right before the villa attack. Machiavelli may not please all tastes, but he is an assassin, not a traitor. I am not convinced. He is meeting someone in the Trastevere right now. Care to accompany me? I will follow. Vadå? Jag springer. Nej! En så där hade fan tur. Bort med en jobba. Hey, what was that all about? Everything is all about that. That shit is amazing. Han kommer bli dödad av en var. Oj, jävlar. Skynda mig. Okej, nu. Vad fan? What do you make of that? Son Claudio has been injured! They are going to shoot him. I will kill these. Go, get the others. Stop him! On! Eccolo! Get him! Cut him down! Ora! So, you think this enough? Die! Let's go! Ora! Hey, no! Behöver ju fucking din njure, pojko. Quick, hide from the guards. I cannot. They are going to kill me. Pay attention, do what I do. Andiamo. Thank you.
Jonesy works hard. Why can't we make a decent living? Now where do you hail from? Come on. Oh, imbecille! Chi credi di essere? How is this possible? Vi ska fan inte se... Va? Tidskoll. Ser de mig nu? Oj, jävlar, där är det. Stay close. Claudio! Molte grazie, messeri. Keep out of sight for a while. Desi? The guards are looking for you. I see they have posters up. Then rip them down. You can pay the heralds a few florins to silence them. Or I can eliminate witnesses. You know how to disappear. Kommer snart tillbaka. Det här blir en lång klipp. Jag har massor minne kvar som jag kan spela in på. Så jag tänker ta chansen att köra ett långt avsnitt. Så. Jag har varit köra Assassin's Creed idag och vi vill ha en massa om att det är kört. Am I dreaming this? Vi gör den biten. Han verkar vara ganska enkel. För det är bara liksom att smyga
sig dit. Dö, och sen kommer de att döda honom. Jag tror att man får se inte vakter på sig om man dödar honom. What a night this has been. Volpe, listen to me. I know what we saw, but you have nothing to fear from Machiavelli. I am sure of it. I have you to thank for saving Claudio's life. If you believe Machiavelli remains loyal to the Order, I trust you. So, what of the thieves? We had plans to repair this old building, but now that you and I are working together, I would like to know what you think. We need to make sure the Borgias stay away. Perhaps it could look like an inn. Yes. I like that idea. Then I will make it so. Welcome, Ezio, to La Volpe Addormentata. The inn looks perfect. No one will ever suspect its real purpose. The guild will be run from here. Visit me whenever you like. There might be objectives to pursue that will help our cause in the city. I see you thieves compete against each other. No. You can participate if you wish. Perhaps you will show them a thing or two. Så händer det om man inte äter på 5 timmar. Ah yes, I forgot. We also have gambling. It is a great source of income, especially since we ensure that the Borgia guards always lose. One last thing. I need your spies to find the apple. It has been taken from me. We are searching the city for it already. Molto bene. Come to Isola Tiberina with your findings. I shall. Förlåt för att jag inte snackar så jättemycket, men jag är liksom lite hängig. Är du fortfarande förkyld? Lite. Men vi går och gör oss av med fucking Borgia. Ja. Fan, vem är Borgia? En sån här jävla torn. Du vet att man ska bränna ner ett torn och massa skit. Nej. Jag inte kör så mycket av kampanjen. Eller kampanjen. Det är skitroligt att spela faktiskt. Ja. Skitjobb i trean. Eller Revelation. Trean säger du. Den är skitjobbig. Revelation. Jag fixade ett uppdrag åt dig. Ja. Och det var bra. Annars skulle jag aldrig klart. Men ska du göra? Köra med ett spel eller? Jag vet inte. Alltså jag får inte ladda upp en skit. Alltså om jag laddar upp ett videoklipp så om min brorsa märker. Nej, ja, när han är uppe och han går upp ganska sent, men när han väl är uppe. Skulle du kunna gå upp skittidigt? Nej, jag gör inte sånt. Typ
Du hade ju studiedag och sjukt tidigt. Ja, sant. Du kan ju sätta vecka klockan på typ 5. Går upp, laddar nej. Upp och sen lägger du och sover igen. Alltså jag, om jag väl har gått upp kan inte jag sova. Det kan alla. Ja, men det tar 5 timmar. Okej, nej, men vänta, när går du och lägger dig? På vardagar eller helger? Vardagar. Kanske... Ja, det kan det vara. 9:30. Halv tio, nio, någonting. Okay, halv tio, som. Ja. Så då lägger du dig typ vid 3, då somnar du. Nej, men jag skämtade så här. Aha. Eller jag överdrev, men det är sen som det tar typ en timme. Att vi dödar så jättemycket känner jag. Men jag känner att vi kommer fram lite mer om vi bara kör på massa uppdrag. Och jag kör inga freeplay-delar. Ni vet som i Far Cry, det fanns så mycket att göra så jag ville köra freeplay också samtidigt. Men jag ska köra så att jag börjar dra ner massa sådana här borgetorn. Det måste jag. Jag känner att jag har inte dragit ner tillräckligt många. Vincent, kollar du på någon av mina let's plays? Ja. Eller ja, jag kollade inte på State of Decay för det var så många. Ja, men... Va? Jag var typ ett uppdrag för att klara det som... Nej. Jag kollar ju på dina, vad heter de? Nej, Left 4 Dead videos. Okay. Eller jag gjorde det för vi har inte lagt ut så många. Minecraft kollade jag på. Nu. Ibland kollar jag fortfarande på dina TF2 videos. Huh. Som var 1 år sedan. Nej, 2 år sedan. Ja, typ när vi startade kanalen kanske. Lite efter. Alltså det här spelet är så jävla konstigt. Vilket? Rust. Man kan hugga sten med en yxa, man kan hugga trä med en pickaxe. Ezio Auditore! Come in, come in! I'll kill you if you don't. Bartolomeo. Wait here! You have to meet my wife! Fantasilea! Fantasilea! Where is she? Did you check behind the table? Ah, here she is. Lieta di conoscervi. Charmed. Truly. Now, we talk about war. How was the fight against the French? Bene. My men are holding their own. Machiavelli seemed to think things were more difficult. You know Machiavelli. Abbiamo bisogno del vostro aiuto! Scusatemi. Throw me Bianca. Ezio, let me get straight to the point. The fight is not going well. We've been attacked on both sides. Borgia on one, French on the other. But know this. The Borgia position is weak. If you can defeat them, we can concentrate our forces on the French front. I think I know a way to help. Thank you for disclosing this to me, Madonna Dalviano. It is the least a wife can do to help her husband. Okej, jag får inte döda någon annan förutom Borgia kaptenen, för det är lite dumt, men... Åh, jävlar! Hur fan vet du vad han... Someone, stop the leader before he gets to the tower! Okej,
Ja! Det är sådana här flyg. Hold on to that! Where? Da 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 da! Åh oh, jävlar, det var många vakter! Okej, jag testar igen. Jag ska få kika när man springer efter dem. Dun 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 dun. Det kommer att vara sån när man... Upp då! Nej! Jävlar vad rädd jag vart! Haven't I seen you before? You're mine! No, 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 no! Nej, vad gör jag? Okej, min röd. Se, jag mör, fan! Nej, jag tog ett piller. Oh, I'm crazy. Du bara, nej, men det är piller som man kan vara. Nej! Nej, det är ett piller som man kan vara vid radioaktiva ställen on, utan att stop their leader before he gets to the tower! Ja. Då får jag väl överleva här ett tag. Ja, jag vet. Nej. Bitch, get out of the way! Get out of the way, bitch! Get out of the way! Oh, bitch, get out of the way! Oh, ja. Oh, bitch, get out of the way! Jag ska tända eld på tungan! Oh, jag har 4000. Det är ganska... Mm. Tänk om man kunde köra hela kampanjen på Assassin's Creed. Cool. Ja, det skulle vara kul. Hör ni där, Ubisoft? Fixa det till nästa spel! Hej, Oskar. Du är första uppdraget i Assassin's Creed. Ja. Alltså, bra du hör. När man ska bära en sån här blomsak. Mm. Co-op på det. Så jag bär i varsitt handtag bara. Bara, your husband must be lucky. And the worst. Oskar, är det inte konstigt att man inte kan sätta campfire i luften? Jo. Ja. Om man kan hugga sten med yxa, borde man ju för fan kunna göra det liksom. Hur tänker de där? Liksom, det är det jag tänker. Liksom, tänk på barnen. Mm. Hur ska de få sin framtid? Från framtid och från sina grillar som hålls upp i... hålls upp och ner och kunde framla ut kol. Mm. Nej, i framtiden kommer det vara en dator som värmer upp den. Datormotor och bara... Mm. Den jävla grillägre. Alltså, det är lite orolig över. För, tänk i framtiden. Mm. Hur fan kommer den se ut då? Jag vet inte fan alltså. Pjom, pjom! Här man i bakgrunden bara, pjom, pjom! Woof, woof, woof! Woof, woof, woof! Woof, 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 woof!
Nej. Jag kan inte ens den. Ja. Det var inte kul. Hur kan man ställa saker? Jag vill ta en liten paus. Jag kommer tillbaka snart. Vi måste gå till en affär sen. Alltså, Assassin's Creed är fucking nice, brothers and sisters. Okej, okay, let's go. Varför var det rött nu alltså? I don't know. Okej. Ezio, we sent those lurid codardi running for the hills. Yes, we did. Now that the Pope's dogs have fled, I will be able to draw more men to the fight. But first I want to reinforce our barracks. Who will take care of this? I'm no good with these things. You are the educated one. You approve the plans. Va bene. But in return, I need to know Cesare and Rodrigo's every move. Can your men keep track of them for me? Of course. Isn't she a thing of beauty? Very impressive. More men join us every day. It has become very competitive, which is just the way I like it. As you can see, this board shows the ranks of our top warriors. Prove your skills, and you will move up the list. Shouldn't I already be at the top? Jan's fighting downstairs! If you're looking to show off, we also have fights. Now, if you'll excuse me, I've got money on this match. Where is Bartolomeo? At the fight downstairs. He has such an aggressive view of the world. However, strategy is equally important. Take these carrier pigeons, for example.
Each one sent from Machiavelli bears the name of an important Templar in Roma. Eliminate them, and you will have more of an impact than a battle ever could. Thank you, Madonna. Can you ask Bartolomeo to come see me at Isola Tiberina with a report about Cesare and Rodrigo's whereabouts? He will be there. Yeah, so Minza? Och ramla fan inte i vattnet! Jag kommer fan döda dig. Var är man ner posten som är redan ner för några sekunder sedan? Men det var ner igen. Så, det är mindre ösen. Jag vet inte ens vad det här är. Hello, Machiavelli's big room. Kan man inte ramla ner i det där fucking vattnet, man? Nej, bra. Jag säger att man har kvar. Kör jag hoppla häst så långt man kan. Så länge man har mig, man bara hoppar! Du, röd fjäril. Så nu vi kan hinna samtidigt som vi får. Hejsan! Vilket du! Bli inte simulat! Folk reagerar olika. Men vad fan! Hur långt är det kvar dit? Snälla, säg långt! Ah, skitlångt. Faktiskt, ja. Jag vill bara springa för att klara det. Det kan vara jag som överdriver hur långt det var. Långt det ändå. Hej. Woho! Imbecil! Okej, gå vid sidan och nu! Gå at the side of the mount. Press that button. Wow, okej, nu kommer jag då. Dropping down. Okej, okay. Död kropp. Det var fan inte jag. Vad bra! Nej, spänn. Det kan vi. Kessare drake. Jag kanske borde berätta för Bins om hon är längre. Facciamo un... Cesare Borgia, as issued a decree blessed by His Holiness, calling for the disbanding of all non-affiliated guard forces or militias within the rioni della città. Jag ska bara dra på den pister. Okej, alltså...
manteln kommer till sväva. It is unseemly to continue practicing your craft, permit or no. Varför blir det sånt lag? Seriously? Okej, jag måste gå honom. Nej, de har inte mig. Det måste ha 500 spänn i gava. 500 rikare. Det var pengar. Avete qualche moneta messa? Oro! Scusa! Everywhere! Joy! Oj. Åh, jag ska gå på te. Jag ska gå ut. Jag ska gå ut och lyfta mig. Jag ska gå ut och lyfta mig här. Machiavelli, we must talk. Yes, I secured something of great worth from one of my contacts. We now have the names of several Templar agents Cesare has recruited to terrorize Roma. How do I find them? I can give you a general location. I suggest looking for signs of distress nearby. Perhaps you will uncover citizens who can point you in the right direction. My contact will continue searching for more names. This information came from a city guard. Yes. How did you know? Lucky guess. Grazie. Claudia, Bartolomeo, and La Volpe are waiting for you inside. I can't imagine how you did it. Virtù, Machiavelli. Virtù? What have you discovered? That bastardo Cesare is in the Castel Sant'Angelo with the Pope. My spies tell me that the apple has been secreted to someone for a study. I am working on determining his identity. Caterina will be moved to the prison within the castello next week. Bene. So the castello it is. Roma will heal quickly with Cesare and Rodrigo gone. Only if the opportunity to assassinate them arises will I take it. Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now. I'm with Machiavelli, Ezio. We should not wait. Bartolomeo is right. They must pay for Mario's death. Do not worry. They will die. You have my word. Okej, då lägger man ifrån sig gitarrfan. Och sen testar man sig att spela lite Assassin's Creed. Så, where are we? What is it with you? Zerezio, I represent the combined resources of Bartolomeo del Viano, Claudio Auditore, and La Volpe. Through my associates spread across the city, you can channel your florins to any part of the underground you desire. You may have seen notices posted around Roma which allow you to purchase buildings. Income from your new tenants will be deposited with bookkeepers, as well as additional profit from renovations. Bookkeepers can be found throughout the city. Molto bene. Okay. 100% synk igen, alltså. Det är så bra! Oh yeah, sekvens 3 av rad. Hit and run, hit and run. Och då kommer det här just nu. Så varför kommer de fucking ens? Nej, det är det inte. Thank you.
Okej, jag lämnar till Ambrose. Welcome back, Desmond. Any news from the outside? Line. Rebecca's patched in a phone. The Templars are still guarding the border, and Vidic seems to be busy too. Doing what? From the looks of things, he's using Animus data to train Abstergo operatives. Meaning? Abstergo's preparing for a full-on assault. Varför? This is so weird. You ever killed anyone? Hello to you too. I dated a guy who was an electronics expert around the time the assassins first contacted me. And? Now I'm single. Are you kidding? Of course I'm kidding. You think I would joke about someone I actually killed? Death is only funny when it isn't happening in front of you. I should know. And that's all I'm gonna say about that. What? Ezio's waiting. Ursäkta, vad fan hände precis? Han är bara... Kom... Okej. Habba, habba, happy, yummy. Jag vill ju vara i Animus. Vad fan är detta? Jag vill ju bara vara i Animus. Nej, vänta, jag vill inte vara i Animus. Jag vill ju bara åka till vanliga världen då. Welcome back, Desmond. Any theories about that cipher Machiavelli handed me? Ezio, I mean. I can't decode it without the key. It's a one-time pad. What's that? It's a cipher with a unique disposable key. Imagine someone used the first letter of each word in the Declaration of Independence to encipher something. Well, without the declaration itself, you couldn't decrypt it. I could run it through the computer. There are some things even a computer can't do. Like love, Rebecca. Like love. Vi ska få se vad som händer när man är ute till 10 minuter. Jag ska få fram till det. Vet ni vad? Jag avslutar här. Tack för att kolla. Vi ses i nästa video. Hej då.